Hej och välkomna till dagens video. Idag spelar vi The Sims 4. Och som ni ser är vi tillbaka hos den här damen, Rosetta Rose. Och hon kommer ju vara ensam mamma. Jag kan ta upp och läsa reglerna som gäller för den här generationen. Det är generation 1 som vi kommer vara på just nu. Och det är att man skapar en kvinna eller en man i sim. Det har jag gjort. Hon har hittat ställen där hon vill bo. Och sen måste hon nå nivå 2 i valfri karriär. Som jag tror att hon är. Ja, hon är i kvinna 2. Och sen när hon berättar för den grundiga att hon är gravid. Som jag tror att hon har gjort. Så lämnar han henne med den ensamma bebisen. Och då när barnet kommer så måste vi sluta. Så det är när hon går till Clarence mest 3. Då kommer jag sluta karriären. Och då har hon fått 2 poäng. Och sen får hon 15 poäng och har maxat en färdighet. Och så om hon... Och sen kan hon få minus 20 poäng om hon glömmer att skaffa ett barn innan han har nått karriär 2. Minus 20 på grund av grunden behöver behålla jobb, butik efter att ha haft barnet. Och så om hon gifter sig, för hon får inte gifta sig. Hon får inte flytta in någon. Hon satsar allt på barnet som kommer. Och nu vet jag inte vad det är för barn eller så. Men det är bara generation 1. Och nästa generation kan vi inte börja förrän barnet blir generation 2. Och då kommer jag läsa de reglerna nästa gång. Då fortsätter vi. Hon är ganska trött. Och hon ska skicka in domstol och nå debatt. Nu tror jag inte att det ser ut som hon har ingen spegel. Det var ju lite dåligt av oss. Vi får ta och fixa en spegel. Så att hon kan öva. Och nu märker det ganska mycket lag. Hon har inte ens tapet runt huset, så det får vi ta och fixa. Så det inte är någon luffare som tror att hon inte har några pengar. Men det är sant, hon har inga pengar för tillfället. Öva på debatt. Jag måste ha koll på. Det är 22 timmar kvar innan hon går in i just 3. Yes. Yasmis. Bibos. Walker. Carzini. Tom. Yes. Espinoff. Wabba. Hi. Ugo. Lampina. Yes. Olava. Happy been a trip. Lomberg came. Så jag ska få gå och sova lite. Hon är ganska trött. Mm.
är trött. Och hon ska gå till jobbet och som ni ser... Hon är ganska tjock så hon kanske får tvillingar. Det visar sig. Vad tror ni? Kommer hon få tvillingar eller inte? Och du får gärna lämna namnförslag nere i kommentarsfältet. Men det visar sig. Men jag kommer döpa dem så länge. Och vi ska se vad hette hon. Hon heter, hon ska få jobb, typ umgås där. Rosette. Och jag kommer söka på italienska namn. För det är det vi kommer satsa på är italienska namn. Och hon är ganska trött. Men nu ska hon få jobba här. Vi snabbspolar lite. Och här kan man också, där jag kollar på er hemsida, forum.se. Jag kommer lämna länken i beskrivningen. För där är det typ alla namn man kan använda. Franska, finska, japanska namn och sådana. Så den sidan kommer jag favoritmärka. Så. Det blir skitbra, ska ni se. Och hon kommer vara ganska trött när hon kommer hem. Se. Det här kan vara hennes sista arbetsdag. Kan det vara? Så. Självklart ska vi faktiskt åka till kryddfestivalen. Även fast hon är väldigt trött. Så kommer vi göra det. För där har jag för mig att det finns dyra planter man kan köpa och få in lite pengar. Behöver ha skörda allt. Skörda allt. Så vi får in lite pengar. Hon är alldeles för spänd. Och här ser ni på en koplanta. Och hon har... Here, koi, let's see. Yeah, I'm full staff. Vips, wabi, tabi. Barbenny. Jag behöver hej. Jag behöver hej. Jag behöver hej. Jag behöver hej. Jag Thank you.
Nummer tre. Och nu vet jag inte om hon blev befordrad. Nej. Det blev hon inte. Hon ska åka hem nu. Och det är mycket att måla. Skriva böcker och sånt. Hemma. Här. Så. Skörda allt. Och det är så ogräs. Och här får vi se. Där. Så kan vi lägga in jordgubbar. Här säljer vi. Och nu ser ni att hon går in mycket mest. Det betyder att hon måste gå upp. Så måste hon faktiskt säga upp sig på jobbet. Och då blir hon inte så glad. Måste vattna. Då behöver hon gå på toa. Då får hon ta en dusch. Så ska hon få äta middag. Hon får äta grönsakssallad. Och det enda vi kan vänta på nu är att hennes barn ska komma. Och nu ser det ut att hon är ganska trött. Jag kommer sälja den där. Och det börjar få in lite pengar. Äta grönsallad. Sen är hon ganska trött nu. Hon ska få sova lite. Jag är ledsen om hon går på toa. Hon använder på toan. Sen får hon gå och sova lite till. Här. Så, och så ska vi sälja de där öronsnäckorna. Som man har lite pengar på. Så ska man få måla. Så att man får lite pengar. Hon behöver få in ganska mycket pengar just nu. Och sen kommer vi behöva bygga det här lite bättre. Och nu är hon arg som vi ser. Så hon får äta lunch. Där kommer vi sälja. Lite grann. Och som sagt, hon kan ju föda när som helst nu. Här. Vi måste sälja.
Hon behöver duscha. Använd. Så hon får ha lite kul. Så nu fick vi in lite mer pengar. Så glad där. Och så ska jag sova. Då får jag göra det. Gå och sova lite grann. Och nu så har man bay shower för mig. Och det är snällt av dem att de fixar det åt henne. För att där kan man få grejer till bebisen och grejer andra saker. Som man också kan sälja. Föda. Oh. Vi snabbspolar lite. Unkim Panika Spoy. Fenaim. Baname Blucha. Scobani. Vi måste avsluta det där förtid. Vi måste åka och föda. Och vi kommer åka själv. Vi får se hur många barn vi får. Glöm inte bort att gissa i kommentarsfältet innan ni kollar vidare på videon. Hur många barn tror ni att hon kommer få? Barn kommer hon att få. Det jobbigaste är att hon kommer vara ensam förälder. Kommer hon vara?
man hoppas på ett eller två. Och det är en flicka. Vi ska nog döpa henne till Sahara. Med H. Och hon fick en bebis. Vad är jag, Jim? Du Beppe. Så. Nu kan vi åka hem. Då åker vi hem. Och så ser är barnet uppe i luften. Så nu, det första vi måste göra är att sälja. Lägga de här grejerna i katalogen. Nu säljer jag den där. Sovrum. Och sen Sahara, som där heter, kommer få ett rum. Här. Så, ska man ha kök här. Köket där. Så sätter vi dit en dörr. Också. Så. Så behöver vi lampor. Så att vi ser. Vad vi gör för någonting. Och jag kommer snabba på lite. För att jag ser att vi börjar. Det blir lång episod. Så. Nu också ska hon få här. Det. Mm.
kök. Så här. Där. Badrum. Där. Och hennes sovrum. Där. Så. Och då kommer jag faktiskt börja med småbarnssängen. Och som ni ser är det ganska mycket CC jag har laddat ner. Badkar. Kör vi på. Och här måste jag också skriva in bv.moveobjects om. Så man kan fuska sig dit spegel och så. Där. Och där. Så. Så har vi hennes sovrum här. Ska se om vi hittar kanske en bättre säng åt henne. Som inte är så dyr. Bättre kök än man hade sist. Som ni ser, det här är ett CC-ugn. Och jag kommer inte ihåg vad skaparen heter. Men jag tackar den skaparen som känner igen den här eller så. För den där spisen är underbar fin och så. Precis. Allt CC som jag har, mina videos och allt sånt där, det har jag inte gjort överhuvudtaget. Så att hon diskar i handfatet och inte går någon annanstans och diskar.
Så. Sen är frågan om vi ska ge henne ett matbord. Vi ser om vi inte har ett matbord. Fönster. Och här som ni vet ligger Sahara. Så. Nu har vi hennes sovrum. Där. Jag tycker att det här blir väldigt bra hus. Vi ser om vi hittar. Där. Det här är också CC som jag inte har gjort. Det tycker jag ser väldigt bra ut. Och självklart får vi lyssna på ett tak. Tack och lov så är ju taken gratis på The Sims 4. Och det tycker jag är väldigt bra. De är gratis. Brevlåda som vi ska sätta ut. Och sen självklart plantorna. Men tack för att ni kollade på dagens avsnitt. Jag hoppas vi ses nästa gång. Ha det så bra så länge, så ses vi. Tack och hej!